Nå, börja då. Kom igen, sätt fart. Så. Stod där uppe. Jag kan faktiskt tänka mig att fåglarna är smartare än vad vi är. Att det faktiskt kan vara så. På något sätt. Nej. Nej, nej. Nej, vet du vad jag tror? Att du kan behöva arbeta lite på din självbild. Har du sett rödfilten? Va? Rödfilten? Nej. Alltså, vi kommer behöva dem ikväll. Det är bara det. Vad var det för något? Vilket? Självbilden. Din skjorta. Den ser helt trasig ut. Ska du inte be din mamma laga den åt dig? Tjena. Hej. Det ska bli rött. Scenen. Ja, alldeles röd. Ja. Mm. Gamla Pontiac 67-an som jag hade fixat mig under vintern där i Tobbes garage. Pärlemorvita. Big block, nyborrad. Jag drog ju bara iväg. Rätt ner till Frankrike där och till Marseille, tog båten över till Tanger. Fan, ja. Jo. Ja, men du frågar ju. Ja. Ja, det är klart. Jag vill helst ha bilen med mig på semestern. Ja, det ger en helt annan rörelsefrihet. Mm. Hallå? Ja, nej, men vi hörs sen. Hej. Men alltså, du säger ju jämt så. Vad säger du så för? Menar du det? På allvar? Ja, för i så fall, om du verkligen gör det, om du verkligen menar det. Ja, då får du väl göra det då. En lapp. Vad står det på den då? Vet du vad en pipeline är för något? Det är en rörledning för gaser eller vätskor. Man använder dem bland annat för att transportera petroleum långa sträckor. De håller på med en sån just nu. En lång en.
i Ryssland. Jag kan tänka mig dig i en sådan just nu. Liggandes. Kommunicerande med yttervärlden. Där inifrån. I walkie-talkie. Ska jag ligga i en pipeline nu också? Jag blir så trött på dig ibland. Ska vi inte fortsätta nu? Jag är på G. Förlåt. Ja, börja nu. Sätt fram. Så, så. Kom. När den svenska flickan kysser hon med öppen mun. När den svenska flickan kysser hon med öppen mun. Ja, när den svenska flickan kysser hon med öppen mun. Ja, hejsan. Jag skulle gärna vilja beställa 4 kebab. 4 stora läsk. Pommes? Ja, det vill vi också ha. Du? Du, jag vill ha en falafel istället. Det ska vara 3 stora kebab. 1 falafel, 4 stora läsk och pommes. Och du, jag vill gärna att vi får dem i såna här bunkar du brukar köra med. Okej? Okay. 10 minuter. Tack. Var vi någonstans? Jo, men du är helt rätt i det. Ja, verkligen. Ja, men visst. Ja, du är helt rätt i det ju. Jag blir bara lite stressad när du säger så. Ja, nej, det kan ju inte du veta å andra sidan. Ja. Ja, nej, men det är som det är. Du, jag får ringa upp till henne något här. Ja, men sluta nu. Nej, jag ska inte dricka något. Nej, jag åker raka vägen hem sen. Vad håller du på med? Jag tycker du bara fitta ur. Du får inte ge efter så lätt. Nej. Nej. Och det ser inte bra ut. Kan sluta illa det där. Så det vet du eller? Ja, jag vet sånt. Min tjej. Hon är så ung. Ung? Ja, ung. Jaha. Och det är inte du menar du? Jag är väl ung. Ungdomlig. Nu får du fan tagga ner lite. Du verkar ju flumma iväg. Du gör ju det hela tiden. Nej. Det är ingen fara. Vänta där. Jag ska berätta en sak för dig. Expedition en gång. Helikoptern släppte av oss vid Spetsbergen. Cassandra bara bröt ihop och började skaka. Kan det vara epilepsi? Mm.
Följ med. Fejkar va? Det är typiskt sådana som hon. Vilket då? Vänta bara, du kommer få se. Okej, men alltså jag kan göra en bor. Vad pratar du om? Vi måste göra något. Nu. Ett glas vatten. Kan jag få ett glas vatten? Ja, jag tänkte vi kunde göra en bor. Va? Bor? Vad är det för något? Hon måste vakna nu. Ja visst, men... Det är det som gäller. Ja, men heter det inte bor? Åh, herregud, ja. Det där var lite speciellt. Det får jag säga. Lilla gumman, vad hände egentligen? Det är så typiskt. Hur duktig du är. Riktigt bra är det med ditt spel. Nej, hörrni, finns det inte en del vin här, va? Det finns massor av vin. Här i baren. Har vi rött? Vill du ha vin nu, eller? Är det verkligen läge för vin nu? Gärna lite vin, tack. Jag vill ha vitt. Du vet möjligtvis ingenting om epilepsi. Nej, varför skulle jag veta det? Nej, det är klart. Jag tog en liten chansning med det här. Jaha, nej, jag vet ingenting. Om du kom på något så kunde du alltid höra av dig. Slå en signal. Ja, det kan vi göra. I och för sig... Jag hörde... Det var en kompis som berättade, som jobbade inom vården, att... om någon fick epilepsi så skulle man... man skulle ge en sån här lugnande tablett i... man skulle köra upp den i häcken, så att säga. Jaha. Ja. Bra. Då vet jag det. Bra. Tackar. Tack. Jag såg en fin film igår. Hade den ett... filmhistoriskt värde? Ja, definitivt. Den var väldigt fin. Jag fick tårar i ögonen ibland. Det var vissa scener i den som... Ja, hur ska jag beskriva det? Vad gör ni? Ibland fick du tårar, sa du. Du låtsas ju bara. Du går omkring i livet och låtsas. Så, nu tar vi det lugnt här. Och hur är det med dig, Cassandra? Nej, det är nog all stress bara. Det tror jag. Och jag tror att det där var ett epilepsianfall, lilla vännen. Lilla vännen hit, lilla vännen dit. Jag har inte epilepsi. Nej. Var ska du? Ja, jag äter hellre här borta. Nu ska vi vara här. Vi ska ju vara tillsammans här. Jag står bra här.
Ah, nu kommer jag på vad den heter. Filmen. Lady Bird. Av Ken Loach. Är det den? Den är bra. Riktigt bra är den. Ja, den har jag sett. Mycket bra faktiskt. Det är filmhistoria det. Så. Inte hetsa upp sig nu. Jag tror nog att du behöver någonting lugnande, Cassandra. Bobby, beep, beep, beep.